Youtubes idag är jag inne i huset här, fast också idag så sa min pappa att jag hade fått en ny cykel och jag har inte tittat än, så jag kommer göra det på Youtube och så den ska vara mitt här. Vänta. Fast det är svårt för mig att se på plattan bara för att det är så mycket smuts på skärmen. Nu kan jag se bättre. Och så också, här är min gamla cykel. Och sen nu. Ja. Ni kan inte riktigt se, jag tror jag inte. Jag är också förkyld fortfarande. Fast ni kan inte riktigt se, fast den här är ganska mycket större än den här. Och faktiskt, jag behövde ha en ny cykel för den här bara typ 24 tum. Och jag kan knappt cykla så långt utan att få jätteont i benen. Så den här kommer sen Isak få. Fast faktiskt, jag har inte ens testat den här än. Fast faktiskt, jag sa till min pappa att du kunde cykla efter jag gjorde den här videon. Fast jag skulle bara visa den här. Fast jag vet inte riktigt var jag fick den ifrån, från Blocket eller vad det var. Jag tror det var Blocket, fast hejdå.